jag kan prata lite. För alltså, när jag gjorde den här skivan så skrev jag den här låten för att jag skulle ha något att spela i TV4. Faktiskt. För jag tänkte så här, jag får säkert hälsa på hos Malou. Men det fick jag inte. Hon tyckte att det inte alls var någon bra idé. Men i alla fall den här låten, jag tänkte liksom att jag skulle sjunga den innan pausen. Innan reklampausen liksom. Och då tänkte jag att då måste jag liksom skriva något om det. För det är liksom det värsta jag vet. Reklam och skit som förstör vår vackra värld. Så det här är liksom min hyllning till reklamen. Då kör vi helt enkelt. Som finns att köpa där för 100 kronor. Ja. En applåd till Viskolan. Utan Viskolan skulle jag inte ha stått här. Och då hade ni haft hörseln kvar. Väl hemma skulle vi se på söndagsfilmen som självklart handlar om en sträng och grön polis. Men redan efter någon minut så klipptes du till letet ut och det blev vinst och med reklamfilm i ett vis. Och ett skuttaskigt skådespel och en klippig snuskig KG-tankosfär. Men var produkten lika skral som deras vidriga moral? Så jag sa till lillebrorsan så här: köp ingenting i pausen lillebror. Lillebror! Köp ingenting i pausen lillebror. Lillebror! Nej, köp inte minsta grej för om du bara lurar dig. Så köp ingenting i pausen lillebror. Är det okej? Okay? Köp ingenting i pausen lillebror. Lillebror! Ja!
så mycket för oss.